Hej, hallå! Hallå! Är du kör? Vad sa du? Så introt. Jaha, det lät som du sa något annat. Jag måste se så att allt stämmer med... Så... Ja! Hej och välkomna till en... Tredje delen eller andra delen? Eller vad är det för det? Nej, det är andra delen nu igen. Ja, nu är det här... Hej och välkomna till den andra delen av... Saints of 4! Med våra karaktärer. Supersnygga karaktärer. Eller hur, ja. För att, ja, vi är ledsen om vi får börja med vissa punkter från del 1 där bara, vi förlorar Marcus Connection med anledning. Ja, jag vet inte varför. Ja. Ja. Vi får börja slå honom. Va? Ja. Jag vet inte. The low road and higher road. Vi tar den. Ja, men just det var det bara sist. Nej, vi tar den. Så. Ja, hej då. Ja. Han ville ha mig. Jag är inte dult, det är inte det hållet. Nej. Run, jag är din största fan! Nice. Vi kan skippa det här, vi har varit och sett det här. Kommer utomjordingar, Marcus, det är ditt fel igen. Ja, varför? Ja, varför undrar jag? Nej! Bort med dig! I am with Honey Badger. Repeat, I am with Honey Badger. Skjuta med aliens! Jag har inget vapen! Men gå till vapenområdet. Upstairs, trying to find out what's happening. What is happening? All out war by the looks of it. Yeah! Shotgun! Och lite... I'm meeting up with Matt. I'll be in touch via comm. Take care of yourself. Kom, ta vapen då. Come on, this way. Nej! De tog Keith! Det är till Marcus i jävel. Vad får du? Vad är det som händer, Marcus? Jag undrar med. Jag vet inte. Det är många som vill ha oss. Tydligen, ja. Ja. Rädda dig själv! Nej! Inte våran... kollega. Nej. Bort med era jävla aliens! Utomjordingar, Marcus. Skjuter du inte, Marcus? Ja, men de täcker mig! Du har din jädra bazooka eller vad du hade. Han var slut på batteri. Eller batteri. Batteri? Vart är du? Upp i trappen! Fan, var är du? Nej, Kiri, jag har inte sett en trapp! Va? Ah! Ska jag ta hand om det själv? Till vänster! Jaha! Fasig. Jag får lösa oss där för att du inte kom.
Nej, inte det där igen. Fasike, det är så. Jo. Ja, hur många är det, Marcus? Jag vet inte. Jajamän! Titta vad jag hittar på scen. Nej. Woohoo! Det var väl också en sån, men på din sida, va? Nej, säger vi. Attack! Hjälp, Marcus! Vad tror du jag gör? Jag ser inte dig skjuta, säger vi. Ja, tror du att de kom hit för att förstöra vår land, Marcus? Vi är för att skydda vårt land, Marcus. Ja. Vi är presidenter. Woohoo! Skjut nu! Hjälp, Marcus, skjut! Men det gör! Det är för många! Jag förstörde den! Skjuts battleshipet! Woho! Oj, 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 inte båt! Va? Jag hade landat fint där. Ja. Nej, nej. Varför kan jag alltid bli fångad? Jag undrar jag med. Slå till honom, Marcus. Är det du som slår nu? Jag vet. Hjälp till, Marcus! Jag vet inte, jag ser inga knappar vad jag ska trycka på. Det är du som kör nu. Ja, jag vet. Men du ska gärna hjälpa till. Jag vet inte var du är knappar för att klicka på. Kom, kom. Förklart vad hon var. Du måste ju se var du går. Ja, det är det. Auk! Det är värre än att ramla från stegen, Marcus. Nej, det ser vi. Nej! Vi blir fångade, Marcus. Ja. Ja, men... inte bra. The Saints win. Ja! Aj, ja. I mean, oh. Ah, fasiken! Hej! Oh, vilken goda tid det är! Woho! Det är så Marcus! Fasiken! Det här var Marcus jag också när vi vaknade. Woho! Det är inte vilket par som dansar. Nej, åh! Oh, det där måste ha gjort ont. Nej, det ser ju så jättetrevligt ut. Ja, Marcus, jag fixar maten och du tar hand om tidningen. Fasiken! Va? Ja. Ja. Gå till köket här. Morning, dear. I made your favorite breakfast. Vad är det här? Mr. King from across. Ja, vi ska ta pannkakor. Bam! Jag har gått pannkakor, Marcus. Fan, vad ska jag se? Ät nu, Marcus! Ja. Fan, sicken! Herregud. Jag är klar för pannkakorna. Jag måste dansa. Jag gillar det igår. Ja, ja!
Herregud. Det är så trevligt, Marcus. Det här borde vi ha gör varje dag. Fy fan. Ja, Marcus. Vilken jävla år lever vi? Jag vet inte. Nej, jag vill inte ta det där pappret. You ready to meet the fine people of Steelport? Get in the car. Woohoo! Vi ska åka bil, jag kör! Jag är mannen i huset. Eller hur? Nej! Ska... Hej då! Det är för sent. Va? Nej, men vad fasiken! Jädra fasiken! Vad är det här? Ja du. Vadå, vi måste leva lite förr i tiden, Marcus. För att vi ska förstå. Ja, du och din man och jag ser ut som ett barn i baksätet. Vad fasiken! Ja, med tanke på hur det ser ut. How was it there? Herregud. Right down to Main Street. Ja, Marcus, vad är det för bil, Marcus? Det här sådana bilar ser man inte. Det är en... Jag vet inte. Ingen aning. Well, here we are. Why don't you glad hand a bit? We got time. Woohoo! Vad fast, Marcus! Woohoo! Vad sitter fast? Jag kan inte röra mig! Så nu, han fan fastnar ju mig på den här. Aj, men aj, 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 aj! Ja, ta ett foto med honom, Marcus. Aj. Aj, men... Oh, baby björn. Aj, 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 vi vinkar till andra. Yay! Fas. Ska vi äta mer pannkakor? Vet jag inte vad jag gör. Tydligen, ja. Uh-oh. Men vilka är det här? Ja då, det här är inte en riktig värld. Nej. Eller du står där redo vid bilen. Ja! Kör! Är du som kör? Jag kan inte köra bara. Kör! Jag vill inte ha dem där i min mun. Eller... Jo, jag tryckte på gasen men det kör inte fram bara. Mm. Var ska du? Ja Marcus, vi är tydligen i ett värld. Det är inte på riktigt. Nej. Den här världen är inte äkta. Nej. Så vi kan inte... Så vi åt falska pannkakor. Ja, jag är hungrig. Oj! Vad gör du? Jäkla... Du kan inte köra! Nej, usch. Du åkte in i en häst. Döda poliser, jaha. Ja, Marcus. Där är polisen nu. Kom igen nu, kör nu! Jag tror inte du kan köra på poliserna. Hoppas inte var du. Nej, det var inte jag. Men polisen jagade efter dig. Kan du köra på den där polisen någon gång? Jag kan inte. Vad fan kom den där polisen från? Men! Gå till parken, ja. Varför ska vi gå till parken? Men vi ska inte bazooka tydligen.
Ah! Oh! Vad ska vi ha det här till? Ja, på poliserna! Va? Ja! Varför är det poliserna? Få massa poäng, Marcus, nu. Nej! Ett fan! Nej! Vad fan gör du? Ow! Yay! Och Lisa! Woho! Vad fan, se han kan hoppa! Han vill hoppa dig med dig! Skjut honom fan, se igen! Hur fan kan han ha så mycket liv? Han är så tunn och mager. Ja, men han är polischef ju. De har mycket liv. Fast. Hej! Ja, det var en intressant upplevelse. Ja. Han äter nu ut, alltså Marcus. Fasiken! Ja, fasiken. Vadå? Så vi är inne i hans lilla värld. Ja. Digital värld, om man säger så. Det är som Matrix-filmen, du vet. Du har aldrig sett de filmerna. Ja, okej. Nej, men man ser på en värld som någon har skapat digitalt, så kan man hoppa in i den världen. Okej. Så vi är inne i hans lilla värld, fast det här är inte äkta värld. Den värld som vi var från början var ju äkta, men... Ja. Men det här... är som vi blev fången, ja. Ja, det här är hans värld. Finns ingenting att gömma. Nej. Jävlar, Marcus. Det sa han också gör, bara släpper taget. Nej. Ja, Marcus, det där är dina kossor. Nej, inte mina kossor. Ja. Det är lätt. Försöka döda en president. Det är vi. Nej, Marcus är alltid förstörda. Nej! Nej! Pleasant. Det låter... bom, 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 bom. No, det är en fin låt. Nej, nu ska jag ta mer pannkaka. Ah! Det är det. Kolla, jag tar mer pannkaka. Vart är du? Jag är bredvid dig, hallå? Ja. Kom här! Kom här! Det beror på vart vi ska skar. Ja,
styra car. Var ska vi? Sätter GPSen, ja, det har vi gjort. Eller ja, så. Och du dit. Vart då? Jag ser ingenting! Jag gjorde det. Åker jag rätt håll, eller? Nej, ser du inte det? Nej. Fasiken. Nu har jag här valt. Ser du det nu, eller? Nej, för jag har ändrat i ditt. Du har ändrat ditt. Eller jag... Vi skulle vilja köpa vapen. Ja. Ja. Varför stäng dörren efter dig? Och brukar åka med dig upp en dörr. Ja, det är så du lärde mig när du filmar. Fan, du kör. Fan, och förbi dem bara. Ja, de står ju. Men vad fan, åk på övergångsstället. Det här är Marcus. Du vet, Marcus. Det här är en värld som inte är på riktigt. Det här är digital världen. Ja, Marcus. Du är inte i fängelse. Nej. Ja, Marcus, är det okej att köra? Ja, bestämmer du? Ja, men det är vägen svänger, jag vill inte åka välta med bilen. Jo, kan visst göra. Det här är en digital värld, Marcus. Allt du gör just nu är bara falskt. Ja. Would you say? Yay, köpa vapen. Shouldn't I get someone else to do this for me? I don't know. Do you remember how to shop for yourself or did being president make you too good for that? Okay. Köp vapen då. Jag lika rätt gradera. Klart. Vänta på andra spelare av det. Just... Ah, hej! Kom nu! Yes, vi är gift par. Visst, vi har väl roligt. Vad gör du? Jag vet inte. Min färg och min skärm står fortfarande att jag väntar på dig. Jag sitter i bil. Ja, men har du köpt allt vapen? Ja. Nej. Det var konstigt. Hej då! Jag köpte vapen, men enligt dem så gjorde jag inte, men jag har ju vapen på mig, va?
Det står fortfarande vänta på spelaren. Hallå. Är du säker på att du köpt all vapen? Ja! Alltså så fort jag köper vapen härifrån så försvinner bara. Va? Vad händer nu? Ända vadå? För när jag köper vapen, eller när jag säger jag köper vapen, så är det klart. Jag har vapen. Vi säger fortfarande att vänta på det. Vad gör du? Vad gör du? Det är inte jag, det är du! Ja, det funkar plötsligt. Polisen kommer, Marcus! Hoppa in i bilen, kör! Jag måste döda alla poliser. Jaha. Det är det ju. Jag gillar att polisen har sportbilar, men... Så fast! Va, jag hoppar dö! Men vad fasiken var på in i bilen? Var är du? Eller vad gör du? Skjuter poliser. Vi tar en polisbil och åker nu. Ja, hej då. Vem kommer först? En manlig kvinna eller en kvinna? Ja, det vet jag inte. Det här var inte snabbast. Vad gör du? Det är du som... Vad fan, vad gör du? Jag kan inte göra någonting! Det är du som åker eller något? Woho! Oh my god! Du hade alla med! Hjälp, Marcus! Jag vet, jag kan inte styra! Säger vi. Jag kan inte styra, du har körkort. Fasen. Vad har du för lekkamrater nu? Kan du säga? Fasen, jättra. Men vad finns det gäller med utomjordingar? Jag är off! Jag är nere! Jag vågar inte gå fram nu. Ja, men i 5 sekunder så förlorar vi. Tackar. Varför är det som skjuter på sidan? Eller polisen. Åka vidare. Kom nu! Men stanna då! Men du har ju egen ju! Nej, det var... Oh! Min bil brinner! Och jag brinner! Varför det? För bilen sprängdes, hallå? Ge mig bilen! Kommer du eller? Jag hittade precis en bil! Du hittade en bil för du hade en bil med dig. Nej, den försvann. Eller hur? Nej, men vad fasiken var det? Vet du när man kör en bil? What?
Ja, jag är framme. Nej, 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 nej. Så. Yeah! The fundamentals complete. Ja. Intressant. Vi är fortfarande i en digital värld. Ja. Även om vi spelar ett spel som är också digitalt, men ändå. Ja. 2000. Nej, 3000. Säger Marcus. Hack wish it deadly. Ja. Vart är du? Aha. Någonstans där du inte är. Uppgradera lite. Inte räcker pengar. Ja, ja. Jag tror vi måste avsluta den här delen, va? Ja, snart så. Ser vi. Ja, nu. Ja. Sparar vi. Spara spelet. Ja, det här var otroligt väldigt bra del, mycket som hände och verkligen fort. Garanterat, ja. Ja. Vi ses i nästa del. Om inte du har någon mer att säga. Nej. Ja. Vi ses nästa del, ja. Del 3. Ja. Hej då! Hej då! Marcus gick hem. Så att... Men vad fan? Nej, du vad fan.